Anna Brolins nästan 80-åriga mamma får alla att haja till, är kusligt. Anna Brolin visar upp sin älskade mamma som precis fyllt år, och man kan bara konstatera det kusliga. Vi är vana att se Anna Brolin, 43, leda program som Efter fem och Farmen som ett proffs, men självklart har hon också ett liv utanför rutan. Och här är familjefokus. Anna har två söner, Elton, 8, och Lionel, 6, som vi regelbundet ser på programledarens Instagram. Men nu träder en annan familjemedlem fram. Annas mamma, Agneta, som precis fyllt 78. Och bilder väcker starka reaktioner. Nya bilden på Anna Brolins mamma. Anna är riktigt familjekär och tar varje chans hon får till att tillbringa kvalitetstid med sina nära och kära, inklusive sin mamma. Det blev tydligt för några veckor sedan då Anna tog med sönerna och sin mamma till Grekland där de hade några otroliga dagar. Tre generationer på grekisk mytologiresa. Idé myntad av 8-åringen som är vårt levande uppslagsverk. Rött hjärta knäppta händer Grekland, skrev Anna då till ett underbart bildspel. Och det här var inte första gången vi fick en glimt av Agneta. Hon har dykt upp på dotterns Instagram flera gånger genom åren och när det är programledarmammans födelsedag är det nästan garanterat. I fjol hyllade Anna sin mamma stort på den speciella dagen och alla tyckte se samma sak, hur lika mor och dotter är. Du är så lik din mamma. Grattis och ni är lika. Så lika ni är du och din mor, många fin drag. Punkt var bara några av flera kommentarer i samma stuk. Och nu har det hänt igen, Annas mamma har fyllt 78 och programledaren överöser henne med kärlek, och man ser att Anna och Agneta är kusligt lika. Tryck på den gråa pilen till höger för att se fler bilder. Annas utflykt med mamma Agneta. Vi får även veta hur Anna och barnen tillbringade Agnetas födelsedag, vilket var på Kolmården omgivna av balla djur. Om det var en lyckad utflykt? Svar ja, som Anna skriver i födelsedagsinlägget. Att få befinna sig i lejonkulan med fin guidning och svar på 1000 frågor var en otroligt höjdpunkt. Vårat eget 6-åriga lilla lejon, hans namn betyder just det, räckte upp handen vid säkerhetsgenomgången och poängterade att eftersom hans namn betyder just det så borde han inte vara i riskzonen för något revirpinkande. Tokigt ansikte, flinnande ansikte med stora ögon, leende ansikte med hjärtformade ögon. Grattis på födelsedagen Agneta, och grattis till Anna som har en så fin mamma.